Hallå gott folk och välkommen till en vlogg. Idag tänkte jag och Jesper filma lite när vi är i stan och chilla lite på lördag helt enkelt. När det är helg. Vi tänkte dra gymma och käka lite och ta med på en vlogg helt enkelt. Ja, det blir. Så det blir skitbra. Så, yes. Ja, här har vi snygga slussen också. Ja, med väldigt många fina tubor. De är rädda för mig. Ja, too massive. Nej, vad ska du då på gymmet? Ja, idag så ska vi, jag och Samuel köra bröst på gymmet. Det ska bli nice, vi ska köra i ringen. Ja, det blir riktigt nice. Allt på lördagar så brukar jag i alla fall testa lite nya grejer. Ja, exakt, och det är inte så mycket folk nu på lördagar. Nej. Så det blir också nice. Det är ganska tidigt också, så det är skitbra. Det är lite skakigt nu känner jag. Nej, ja, det är... Nu åker vi i alla fall. Alltså, håller du upp mina läppar så här? Ja. Konstigt är det för att det är så här vinter ute nu. Alltså det är fett kul att kolla på den bara så ni vet liksom. Så. Ja men vi sitter lite... Vi sitter lite musik här. Då har vi Sapp. Sapp med mig. Vad fan håller han på med? Ah shit då. Jävla Snapchat. Det är så jävla kallt ute nu i Stockholm. Det ska bli mycket varmare. Ja, jag vet. Det ska bli lite varmare. Nu är bara frågan, var är gymmet någonstans? Ja, det är runt hörnet här. Och det är du och jag John på? Ja. Det seriöst det lökigaste fristelset någonsin. Okej, okay, nu ska du in på gymma. Så ska bara smaka på väskan in, eller? Ja, exakt. Eller nej, ja, det spelar ingen roll. Jag har ingen lås, så det... Ja, ja, då kanske jag kan lägga ner min kamera eller shit där i så. Ja. Eller jag har en kamera och väskan här, men ja. Yes, nu blir det chest, så vi ska gå in och köra. Ja. Så det blir king. Så det blir king som fan. Börja med 16. Nej, inte. Nej. Hantlarna ligger helt random, så vikten är inte för att ni ska. Bra. Ja, men... Nu kanske det är time to byta hantlar. Ja. Vilken kör vi? Samuels reserverade hantlar. En vacker dag. 60 hantlarna. En vacker dag, då jävlar. Då finns jag med dem. 30 kg, nu kör vi. Ja, kör. Lightweight alltså. Hemma bygger ett incline. Bra. Ja, då blir det klart. Nu ska vi gå och käka, hade vi tänkt. Oh shit, min proteinshake precis var riktigt gott. Ja. Abborre och chocolate. Ja, den är så jävla god. Så, okej, nu får han frågan om den här läcker eller inte. För den läcker lite, men det är bra en jord och ligger ner ändå. Nu blir det Subway i alla fall. Så det är tur på det. Vi tål till sig fjärde, så. Alltså, kameran verkar inte vilja autofokusa så jävla bra här inne. Jo. Okay. Man... Kepsen flyger på, för när man har bad hair det blir så. Ja, mitt hår. Ja, man ser inte, så man ser ingenting. Ja, i alla fall. Det fanns... Ja, det räcker att filma.
Jag glömde hårvax. Det ser ut som jävla ryskt ut. Ryssland. Så det är så här ultimate bad här liksom. Men ja, det löser sig. Ja, jag har i alla fall keps som kan rädda mig. Så det är nice. Men Nu ska vi tagga till Subway så det blir nice. Ja, vi har precis checkat klart. Det var fett gott. Det var jävligt gott. Ja, jag fick åt chicken teriyaki. Men den jäveln i kassan, när jag bara, jag vill ha sesambröd, så gav hon mig ost och oreganobröd. Alltså inte för att det inte är gott, men alltså det var bara för jävligt av henne. Ja. Det är rätt. Men den samen hade jävla, vad hade du för bröd? Jag tog ljusbröd då. Ja, just det. Ja, jag brukar ta ljusbröd. Ja, det är så jävla gott alltså. Okej, nu ska vi kolla på Saps snap. Han brukar alltid skicka väldigt roliga snaps, så då kollar vi. Det kommer vår tub. Ja, där ser ni. Det är samman. Där är du. Ja. Nu ska vi ha bussen. Tunnelbanan. Ja, just det. Jag är fan lite dum. Alltså, jag ser som en riktig rysk i vårt alltså. Ja. Så kan det vara. Ingen vax. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Om du tyckte den var bra så glöm inte att lämna en like. Vill ni ha fler vlogs liksom, så kan ni gärna kommentera down below i kommentarsfältet. Så det här var lite vlogg idag när jag och Jesper bara chillade lite på en lördag. Så typ så här brukar mina lördagar se ut, så det var väl lite så här en dag i mitt liv på en lördag kanske. En liten dag i mitt liv. Ni får så bra. Vi ses i nästa video. Hejdå!